Hey, trevligt att ni tittar in på TV-klagomuren. Idag går det om Hollywoods verkliga avsikter. Den tredje internationella konferensen för världsbio och hollywoodism ägde rum mellan den 3 och 6 februari 2013 i Teheran. Över 40 konferensmedlemmar bestående av experter och filmmakare från USA, Europa och Iran gav hård kritik mot Hollywoods roll att underblåsa fiendeskap mot araber, Iran och islam, att gynna krig och infiltrera traditionella kulturella värden och etniska normer. Som åskådningsmaterial var förutom den materialistiska historikkrigsfilmen 300 också andra som The Dictator och Argo. I 300 blir perserna som idag är Irans invånare smädade som ett bestialiskt folk. Som i alla andra Cohen-filmer blir The Dictator alla möjliga kulturella och etniska tabus brutna på det primitivsta sättet. I filmen Argo blir iranerna skildrade som ett primitivt, galet och djävulskt folk. Sir David Myers, före detta medlem av den brittiska ambassaden, kommenterade att filmen inte alls har någon faktum att göra. Facit. Hollywood verkar inte alls gå om att skapa någon underhållning eller ha några kulturellt skapande avsikter. De påfallande falska skildringarna av politiska och historiska händelser och upplösning av nationella, kulturella och etniska värden hänvisar åt en genomtänkt opinionsmanipulering. Den som vill förstå Hollywoods verkliga avsikter med deras förhärjande globala opinionsbildning måste fråga sig, vem står bakom Hollywood och vilka åsyfter har de? Se vidare på nästa sändning, vem kontrollerar Hollywood? På återseende.